Ja, denna veckans video var inte superplanerad, så istället för en vanlig video så får ni hänga med lite liksom, bakom kulisserna här nu. I tvätthallen när jag och Jesper håller på att testa en nyhet som ska lanseras, men också lite vad som händer inne på lagret och gänget här hos Autoroom. Small city thinking, I get why you left. Small minded people, sure know how to trick. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. So what were you thinking then when you kissed your lips? Now I'm kinda glad you did, 'cause now you Jesper håller på att göra lite filmer nu till nyheten av Dr. Dirt här. Det är ju en Foamlance Professional. Än så länge är vi ju väldigt imponerade. Ja, nöjda. Verkligen. Alltså det är ju ingen revolutionerande produkt, för det är en Foamlance som har funnits. Men den har ju några grejer som sticker ut. Ja. Jämfört med andra Foamlance då, så är ju justergrejen här i steg. Annars, man har jobbat mycket så här med kvartsvarv. Men med nya så blir det ju mer steg. Liksom vet man, 1, 2, 3 steg. Det är min inställning till exempel. Vad var det du gillade med som stack ut, tycker du? Att det är ett stort hål. Alltså i den här till exempel. Den har ju sin fördel med att den är stabil i och med att den är konformad. Då. Mm. Men den här nya är ju kvadratisk. Ja. Eller inte kvadratisk, den är hexagonformad. Hexagon. Och Dirt är ju kända för hexagonformen. Om du filmar upp i taket där. Jag tänker, vi går och hämtar den här. Men Dr. Dirts nya Foamlance och Professional har ju väldigt greppvänliga ytor för de här justeringarna. Och det gillar man ju när det är precis som jag, när man blir blöt. Det blir man i tvätthallen. Så den har ju riktigt robust där. Det är steg. 12 eller om det är 13 steg i den här. Men sen är det ju hög kvalitet på allting inne i här. I metallerna och mässingfilter och grejer är det väl också. Och den här slangen framförallt är ju sjukt mjuk och fin. Det finns ju många gummislangar, men det här var det mjukaste jag varit med om liksom. Så det känns ju riktigt gött, så att den kan kunna suga upp medlet i botten liksom, när man har den. Då kan man ju även ställa den i om det ska vara vågrätt eller lodrätt vinkel på den. Alltså själva spridningen här. Och sen har ni ju Dr. Dirts snaplocksystem, gillar vi. Om man har fler tillbehör till exempel. Men vi testar väl att köra lite. Hur kör man här? Som ni ser så har den verkligen förmågan att lägga ett riktigt tjockt skum. Och det som ska vara väldigt speciellt med den här också, jag har inte mätt den, det går att göra det. Men är att den ska vara extremt medelsnål också. Alltså väldigt, väldigt effektiv att kunna skapa ett tjockt skum utan att använda onödigt mycket medel. För det finns ju sådana formler på marknaden som bara slukar medel och blir väldigt dyra då med tiden. Men jag tänker att vi tar och vrider på den också för att testa och köra så här. Jag själv, ja, kanske inte något för mig, men en del gillar kanske att lägga på så här istället. Ja, går ju det med. Den delen karusellen. Farmor, marmor, formler bra. Ja, men är det. Jag tar micken så att ni hör mig. Nej, men vi håller på att bygga lite packbord. Lilla Hugo vill ju packa lite pickup, så att nej, men vi på laget behöver en uppgradering, så att vi har köpt in 4 stycken packbord. Så att jag och Nicke har tagit på ansvaret att bygga ihop dem. Så nu är vi klara med snart 2 stycken av 4. Så att det blir en hel dags projekt att montera upp. Hans Nicke håller på att skruva upp lite av de här små tillbehören till borden, så tänker jag att vi kan ta en liten kik på lagret och se vad folk håller på med. Så häng med. Nej, någon som inte ser vilsen ut, det är Leo. Du har stabil grund här på lagret. Ja. Vad händer då? Ja, det är ju bara att packa ordrar. Se till så att allting skickas ut till kunder. Vad tycker du är roligast på laget? Det roligaste på laget, det är att stå bredvid min kollega Japp. Alltså. Lyssna på allt kul han har att säga. Ja, han pratar ett speciellt språk. Ja, thailändska. Jag kan snart fan flytande. Så. Ja. Får höra någonting då? Savareka.
Nice. Kap kum kap. Kap kum kap. Ja, man lär sig lite thailändska när man har en kollega som snackar thailändska. Så jag tänker att vi går och snackar lite med honom också. Tjena, Japp. Tjena. Hur är läget? Det är bra, tack. Hela. Vad gör du för dem? Jag packar. Ja. Kan du säga, jag packar just nu en order på thailändska. På thailändska? Ja. Pek Hong Yu Kap. Jävlar, det var kort alltså. Ja, Pek Hong Yu Kap. Nice. Ja. Vad är det för grejer här då? Det är Autoruts kallafettning. Och sen... Valet Pro Dragon's Breath, ja. Två stabila produkter till den här kunden. Han kommer bli nöjd, eller hon. Eller hen. Okej, här har vi Linnea som håller på och packar lite ordrar. Nu är vi nere längst ner på lagret, så att det här är första plockgången. R2-1, där vi plockar kallafettning ser det ut att vara. Vi har ju ett eget system där vi använder oss av Honeywell-enheter. Så jag tänker om du kikar här så kan Linnea visa. Det ser ut så här att... Man har ju liksom... Nej, jag kan... Vårt system ser ju till vilken korridor vi ska till. Så just nu så står det R211. Och det hittar vi ju här. Och sen är det en bild på Autoduds kallafettning. 5000 ml. Och då så vill den att man skannar SKU. Och då kommer det upp korrekt SKU. Placerar man den. Vi ska ha en sån till trolley slot 6. Fram till sexan. Och så skannar man då plats nummer 6. Och då hoppar den vidare till nästa. K3329. Så nu ska vi alltså ha en Quick Paint Scratch Remover. Ja. Linnea, du får tillbaka den här och gå och plocka vidare. Var någon bugg med hennes grej där så att tangentbordet kommer upp. Det gillar man inte. Men det får vi ta och fixa. Packar du pickups eller? Ja. Vi har ju en tjänst där på hemsidan som man kan välja att hämta i butiken. Så då packar jag det på morgonen så folk kan hämta den i dagen. Nej, så det är tips om man har vägarna förbi Stockholm eller ja, bor här i närheten. Så, för det är gratis fraktalternativ. Eller såklart, man kommer ju hit och hämtar det själv. Men vi packar alla pickups varje dag, väl? Ja, självklart. Och det går ju även att köpa direkt i butik. Härligt. Så att, ja, när du beställer en order, om du har vägarna förbi, ta en pickup. Då kommer Hugo, eller jag, eller någon annan packa ordrarna, förbereda dem. Vi brukar göra det på morgnarna. Men är det så att du lägger en order på eftermiddagen och tittar förbi så snackar med Hugo så kommer han hämta din order ändå. Så att, smidigt. Men nu ser man ju att den här rackan håller på och åker upp. Det är mycket små pyssel med bänkarna innan de är helt klara. Vi har ju två till vi ska montera upp. Och vi kan, ni kan gå in på Instagram och kika så kommer det finnas en timelapse när vi monterar upp det här. Så kan ni kommentera om vi klåpar allt för mycket. Men det känns stabilt i alla fall. Det är riktigt gedigna grejer. Något som inte är lika gediget, det är min skärm, säger jag nu. Skärmen har sett bättre dagar. Det är ingen touchskärm, men det ser ut som att någon har varit och kladdat där med bebisfingrar. Så att jag tänker så här, vi går och hämtar en bra produkt. Gör rent den här så får ni se hur ett enkelt medel kan bara förvandla det här till ett perfekt resultat. Duschar lite i duken. Viktigt att få med hörnen. Sådär. Kan jag rekommendera. Ska vi kolla ifall någon kund har köpt den här? Jag ser att vi har lite vagnar här borta. Och jag kan skåda några Gion-produkter, men ja, häng med. Vi har lite gott och blandat. Dragon's Breath, vi har kallafettning, Control. Här bakom gömmer det sig. Ja, men kolla. Kan det vara en interior detailer? Tillsammans med lite annat. Här har vi en clay lube. Perfekt innan man ska polera bilen och använda med claybar förmodligen. Vill du komma hit och förklara? Ja, mycket Car 5 och ES. Ah, nu börjar jag misstänka. Vad är en ES1? Det är en elektronisk spray. Och den där är en uppgraderad version som klarar kallafettning. Precis, precis. Och då får man också med en dom kallafettning. Okej, så det är det som är kampanjen. Ja. Nice. Så in och kika på hemsidan så kan du alltså klicka hem en Car 5 kallafettning, 5 liters dunk med ES1 elektronisk tryckspruta eller vad man nu kallar det. Så du häller i medlet och sen så bara sprayar du. Behöver inte få ont i tummen eller fingret när man kör med vanlig spray. Så att, det är en helt ny, alltså jag har aldrig sett en sån tidigare. Så att, det är lite unikt. Det är många kunder som har köpt det. Man har 1, 2, 3, 4, 5 kan jag se på den här vagnen. Och en på den vagnen. Ja, verkar vara populärt.